Hej och välkomna ska ni vara till del 2 utav... Vart tog du vägen nu då? Parkourmästerskapet. Oh, yeah. Parkourmästerskapet. Jag kom inte upp här nu. Jag provar igen. Förbannad. Vart är upp då? Jag kom inte upp här. Vart är upp? Nej, men jag menar... Ja, men du ska... Jag kommer hoppa ifrån startplattan. Ja, men hur kommer jag upp till startplattan ifall jag har failat? Du kanske måste drunkna. Finns det ingen steg eller något där? Är det inte något? Finns det ingen steg eller något? Jag vet inte. Nej, det tror jag inte. Det gör det inte, nej. Nej, här finns det. Jag är dum. Välkommen till del 2 utav parkourmästerskapet, gott om folk om. Där vi har klarat av 55 levlar. Nu vet inte jag vart jag ska. Nej. Vet du faktiskt inte. Ja, det vet jag. Det vet inte jag heller. Oh! Jag visste. Där i alla fall. Det vi har klarat av de 55 första levlarna. Och nu frågade vi ifall ni ville se mer och vi hann inte att vänta på det för tiden fortsatte gå tidigare. Så vi hoppades på att ni ville se mer och sen kör vi bara. Jag vet inte vart man ska. Framåt. Ah, nej men snälla vän. Vad är det? Du ska väl upp i vattnet skulle jag säga. Ja jo, men sen då? Det är ett hål här borta. Nej. Inte vad jag såg. Här är det ett. Det var det. Aj! Oh, jävla vad rädd jag blev. Exakt. Jag menar det. Är det ett här som vi inte ser som vi ska ner i eller vad? Här är den grotta. Den skulle vi inte ner i. Nej men. Hallå så. Vi. Jag skulle visa på att det kanske är till den. Oj, här. Nu är jag typ död. Rav. Oj. Nej, dit går inte att komma. Softies! Bottleneck! Nej men! Ja, jag ser den. Ja, jag ser den till. Men... Nej. Det är säkert upp dit. Det är säkert upp dit, Softies. Ja, jag vet inte. Här uppe var det inte i alla fall. Det kan vi nästan komma överens om att det inte är. Men jag vet inte vilken som är rätt. Det finns ju flera stycken. Aj. Åh, jävlar. Gott och folk. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer. För det lär kanske eventuellt bli en video till. Det känns så. Men... Ursäkta. Vadå? Jag kommer inte över. Var det hållet eller? I alla fall. Jag kommer inte upp. Den med kol. Ja, men jag kommer inte upp till... Nej, men vadå den med kol? Där var ju jag. Ja, det är rätt. Nej, men här är det ju inte rätt. Jaha. Jo då. Mannen, jag var här. Ja, och sen var du inte där längre. Nej, sen trodde jag inte det var det så jag hoppade därifrån. Förbannat, jag tittar uppenbarligen inte då. Nej! Åh, gud vad skrek. Exakt. Jag var inte meningen. Vad fan, vad du skriker, människa? Ja. Det var väl onödigt. Avgrundsvrål. Ja. Nu känner jag att enda målet här är ju att klara det här inom 2 timmar. Med tanke... Oh! Oj. Vad var det för jävla skrik? Jag vet. Nej. Jo. Vad mycket ljud du blev här. Oh. Nej, rökelsröv. Jag trodde att jag failade, men så gjorde jag inte det. Jag failade. Jag bröt benen, men jag studsade ändå. Ja. Så det var skönt. Nej, det blev ju markant svårare längre fram på banan. Ja, de första 25 gick ju som smort. Det gick åt... Åh, röv! Jag failade den. Där man bröt benen. Ja, jag failade här också. Mm. Så det var inte heller bra. Nej. Alls. Hur kommer jag dit nu då? Jag har tappat bort mig. Där, hur ska jag... Det där då? Ska man hoppa där? Flyga dit då?
Det här var, nu vart det, nu vart det rejält svårare. Jag hoppar in i den jävla skiten. Jag stänger den där skiten. Men man ska träffa slimeblock, jag tycker det är jobbigt. Hopp! Öppnar jag och så stänger jag dig. Hepp, hepp! Hej! Ja, det är lite halvt jobbigt faktiskt. Kom igen då. Med tanke på hur länge jag har suttit fast här så är det fan med ett under att inte du har kommit längre än sådär. Ja, det var en lång bana. Det är inte så att jag failar massa, jag failar en gång, men... Oh, men den var lång. Räv! Räv! Jag höll på att gå rätt ut för kanten. Varför byter den inte bana för mig? Jag har ju gått igenom flera stycken, känns det som. Ja, det tycker jag med att den borde byta för dig. Nej, där har den failat nu, vet du. Har jag missat någonstans? Någon så här, någon vital... Fuck. Någon vital checkpoint. Det ser vi nu, för nu dör jag. Jag har tydligen missat en vital checkpoint någonstans. Nu fick jag börja om jättelångt bak. Ja. Fy fan, jag har ju gjort massor här ju. Nu fick jag ju komma tillbaka till dig här. Ja, men det var ju det jag sa. Det är så konstigt att du inte har fått rav. Det är så konstigt att du inte har fått en ny checkpoint. Ja, jag vet inte vad jag har missat, men missat har jag. Fan, det där sög. Det där sög. Nu är jag... Men du har också 58 nu. Jag vet inte varför. Det här är... Det är något som är knas nu. Nu är det något som är knas, ja. Fan, jag ramlade igen. Ja, det såg jag. Du bara sprang rätt av kanten. Nej, jag får ingen. Nu är jag inne i nästa. Då får jag alltså inte dö en enda gång här. På hela resten av banan. Lycka till. Resten av kartan. Ja. Ja, ett lycka till är jag behöver. Lycka till. Man skulle ju kunna sätta checkpoints dock själv manuellt. Det skulle man kunna göra. Typ efter varje... Vad är det? Slash... Check spawn point kanske. Tänker jag. Det kommer jag också göra nu för att det här blir ju för dumt. Ja, det blir väldigt dumt. Man har haft en hotkey. Förbannat! Ja, jag tror att du gjorde det här då. För det gjorde du väl? Ja. Ja. Fast... Ja, det gjorde jag. Ja. Fast jag fick inte starta det. Nu har jag 59! Ja. Men är det så kanske att det var en lång bana? Det kändes ju spontant inte som att det var så lång bana faktiskt. Det kan det ju inte. Nu är vi bredvid varandra. Ja, men vi har olika siffror. Ja, men det var för att jag ramlade ner i lavan och dog. Kolla, den fick jag 60! Ja. Funkar det? Då funkar det nog. Fan, vad orolig jag var. Då... Jag har ingen lust att sitta och köra checkpoint eller spawnpoint hela tiden. Då är det nog så helt enkelt. Då var det världens längsta bana. Jesus Christ, man. Det känns väldigt oroväckande med tanke på att jag inte klarar av det här hoppet här. Ja. Om det är en så lång bana där, hur... Jag vill inte veta hur långa de andra var. Hur blir det sen? Men, vad är det här? Mannen. Men! Ja, jag hoppar ju fel. Jag är god i hela huvudet. Inte konstigt att jag inte klarade av den checkpointen. Jag hoppade ju fel. Jag kommer inte förbi här. Vänta nu, ska jag... Kan man gå ner här, man tror. Men vad är det här? Jag vet inte vad jag ska göra. Ska man åka den här... Minecarten? Ja. Jag vet inte vart jag ska. Jag sitter fast. Jag är blind. Jag kommer ingenstans. Nej. Okej. Jag vill bara få en extra checkpoint, tänkte jag säga. Nej.
Ja. Jag vill inte gärna dö här nu. Ja, nej. Kom igen. 59. I am on the right. Nej, men snälla! Va? Men du, har inte vi varit här? Nej, det hade exakt samma tanke, men för jag vågade inte hoppa in där, men det har vi inte. Okej, okay. Då hoppar jag in här då. Ja, men gör det. Åh, man kan bli dum i huvudet för mindre. Ja. Hur ska jag kunna... Åh! Ja, fan klurigt det där alltså. Hopp! Jag vet inte när man fastnar så länge. Ah. Då blir jag stressad. Så länge jag inte sitter fast så är jag inte stressad. Men fan. Nu kan jag börja förstå vad du menar med 2 timmar. Ja, precis. Har vi fått inte ens 10 banor på 10 minuter. Fan, säg inte så. Säg inte så. Vad gör du? Stängde du precis? Va? Nej. Nej. Den gör så. Stängde du precis? Jävla anklagande. Ja, jag har stått och väntat där. På att stänga dörren. Den gör så. Ja, men den har en sån funktion. Ja. Går jag runt nu igen i cirklar? Jag vet inte. Undrar om det är hit man ska. Det var det, ja, fan. Det är där man inte riktigt upp vet. På staketet. Ja, Jeet! Det var ju det. Nej! Ilska och vrede! Jag gillar när du mår dåligt. Men varför kan jag inte hoppa på det här blocket? Vet inte. Fy fan. Jag kan inte... Vilken fail jag gjorde. Varför kan jag inte hoppa på honungsblocket? Det kan man inte. Men hur ska jag kunna ta mig vidare för att jag inte kan hoppa här? Nej! Ja, men du får inte stå på honungsblock när du hoppar. Jaha, så det här är inte samma? Gud. Nej, oh, jäklar. Den var ny. Jag tror inte man kunde stå på någon utan blocken. Hopp! Ja, nej, men honungsblock kan du inte. Stranger Things, by the way. Säsong 4. Ja. Jag har kollat 2 avsnitt, typ. Ja, de är så jävla långa så vi bara kollar ett och sen var det läggdags. Förbannat också! Ja, prioritera Gold Divers, ja. Tycker det är roligare. Förvåna mig inte en sekund. Ja, det är riktigt. Åh, gud, vad högt. Alltså, det är teleportljudet. Ja, den här isblocken som ramlade ner. Jaha, ja. Åh, det här. Jag vet inte, men du, fan vad långt fram du är. Ja, men jag vet inte, de banan kanske inte var så långa. Alltså, jag är bara sjukt duktig. Kan ju vara så. Ja. Jag ser ett namn. Jag tror banorna är ganska korta. Du är så snäll. Jag tror det. Ja, gud. Mannen, jag går runt i cirklar. Ja. Gör du det? Nej, det gör jag inte, men det kändes så. Ja, jag hade också en sån känsla där. Ja. Yeah. Vet du vart jag är? Ja, tror jag. Ja. Vi var ju med om det här lite där att... Att vi gjorde det, ja. Var det i förra videon? Mm. Förra avsnittet. Det var det nog, ja. Ja, tror jag. Tänk vad så. Vad hände där? Aha! Aha! Mm-hmm. Här vågar jag nästan inte gå ner. Nej, men gud, det var ett magmablock man kunde hoppa. Kan man hoppa på magmahuvudena? Ja, tydligen. Lite otippat faktiskt. Ja, det var rätt otippat. Skulle du inte vilja försöka det i verkligheten kanske? Alltså, jag menar i en survival-värld. Det kan jag inte tänka mig igår. Nej. Åh, jälar. Det här var coolt för att allting här sprängdes nu. Mm, nej. Hade inte varit så god faktiskt. Nej! Oj. Vad är jag som har med en dog? Ja.
Det är första idag var Fell from a High Place. Jag tror det. Nej, men snabbt, jag bara får komma upp här. Oh, snygg! De här banorna är väldigt fina om något annat. Ja, jag tittar inte jättemycket. Nej. Faktiskt på hur banorna ser ut. Jag bara koncentrerar mig på nästa block hela tiden. Jag tycker att de är ganska fina. Det är de säkert. Om man tittar runt. Ska jag ner här eller? Boink. Och den var lite rolig. Ja, ah, de är en kul grej. Oh. De har lagt in lite såna roliga grejer som teleporteras fram när man hoppar. Ja. Ju. Sånt var lite roligt faktiskt. Lite annorlunda. Huh. Oh, nej. Och sen något annat som jag uppskattar är att de använder samma slimeblock fast till olika vinklar. Ja, precis. De återanvänder lite. Ja. Det här slimeblocket använder de faktiskt till tre olika vinklar. Det var säkert det stället som du sa. Det var en liten kul grej. Slimeblocket som hoppar upp i luften. Eller flög upp. Nej, ingenting som du... Nej, det... Missar jag nog. Ja, ah, okej. Okay. Ah. Nej! Ansiktet så jag känner att jag lever. Vet inte om det är så den går. Nej, inte jag heller. Vatten. Åh, äntligen ut därifrån. Ut därifrån! Men hur... Jag vill inte vara kvar. Men hur... Åh, oh, coolt! Var det där? Ja, men det var med kylkeblocket här. Jag tyckte det var lite fint. Ja, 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 precis. Den var rolig. Rolig vet jag inte, men den var lite intressant. Hysteriskt kul. Skrattade du när du... Det gjorde jag faktiskt. Var jag fel? Ja, kanske. Förbannat! Jag ramlar ner. Tror jag att det här blir en trestegsraket? Det här. Det tror jag med, för snart har det gått 20 minuter. Ja. Nej. Jo. Säg inte så. Det har gjort det. Jag har gjort det. Jag tycker jag börja om riktigt, riktigt långt bak där. Nej. Fan vad gött. Nej. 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 Nu ska jag komma upp här. Nu ska jag ta mig vidare här. Fasen vad jag fick göra om nu. Ja, okej. Nu går jag i cirklar igen. Fan vad nej. Ja. Det här var en lång jäkla bana. Snackar vi tempelriddarna här eller? Alltså, oklart. Men ja. Den jag är på var jättelång. Ja. Jag vill bara få en checkpoint här någonstans. Gud. Annars blir det vansinnes rage. Säg att den är här. Please say att den är här. Rav! Den var här. Ska jag stanna här? Ja, så... Men varför i hell... Inte. Jo. Men det är så weird när jag inte får studsen från slimen, kan jag tycka. Jag tror man träffar lite på jämt och slimen. På sniskan. Ja. I think so. Hopp! Oh, så! Nej, det var det jävligaste. Precis. Den var lång den där. Den var rätt lång. Ja, så. Då var jag inte framme. Det var det sjukaste. Ja. Åh nej. Vad är det här? Kom igen då, 74. Ja. Nu är du precis bakom väggen här. Jag på det här. Ja. Kämpa. Nu! Ja, men, längsta banan ever. Nu fick du checkpoint. Ja, men vart är du då? Ja, jag är längst upp på den här banan. Ja, men då får du hoppa in i nästa fan. Då får vi börja om där nere, va? Hopp! Så. Ja. Så kommer jag. Ja, okej. Då fortsätter jag till den efter där då. Vadå? Ska du vill alltså bli av med ditt underbett här, får jag säga. Underläge menar jag. Men hur? Aha.
underläge. Ja, nej, men du menar okay. Så, ja. Okej. Okay. Ja, nej, men absolut. Fortsätt du. Gott om folk om. Tack för att ni kollade på den här videon. Vi kommer väl göra så att vi kör en video till, antar jag, eftersom vi inte har kommit i mål. Ja, vi måste klara den här. Ja, hallå, så till. Så ses vi helt sonika i nästa video. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och kika in nästa video. Och där kom Softis. Jävlar. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!